Hej och välkomna, mitt namn är Viktor. Idag står jag här på Norrköping Disco Park med Kalle, ja, som också är medlem i teamet som jag är medlem i. Och idag ska vi göra en så enkel video som att vi ska bara visa alla hål som är på denna fantastiska bana. Vi kommer köra på det sättet att vi kommer köra best shot doubles på alla hål. Så vi kommer kasta ut från utkastet bägge två. Sen väljer vi vilket utkast vi tycker var bäst och kör varsitt kast från det kastet. Och så kommer vi göra på våra hål. Det är 18 hål. Det är en fantastisk bana. Om ni har vägarna förbi Norrköping, kom hit och spela. Något att tillägga? Fantastiskt bra. Ja. Let's go! Ja, hål 1 då. 130 meter in i stora luckan där borta. Och sen så är korgen snett vänster in bakom dungen som är till vänster i luckan egentligen. Så en tuff par 3 som första hål. Ett av mina favorithål faktiskt. Är det? Ja, jag tycker det är så jäkla skönt att börja med så här långt par 3. Man får trycka dit den och hoppas på att det går bra. Grymt! Ja, då kör vi! Yes! Den är jättehög, är den. Den kommer Black Ace 16. Nej, inte ens det. Ja, men det är bra. Jättebra! Okej, nu hänger de på mig. Kalle ligger borta på 16s korg. Jag kör en Grace. En first run Grace. Den är lite bättre än min är den. Men den är, jag tänkte vara lite låg. Nej. Jättefint ja, ju. Ja, fint. Så, då är vi igång. Ja, jag är lite sämre än Viktor, som vanligt. Viktor börjar putta. Jättefin linje. Wow. Det är du som har lärt mig. Jag löser det här nu. Det är bra. Den är låg. Ja, Viktor ligger ju närmst, men jag har massa prestige, så jag tar min istället. Alla är i den där. Tack för mig. Snyggt. Sådär, fick vi par på första hålet. Toppen. Vi kommer köra en liten tävling. Vi kommer tävla om, när vi kör utkast från varje hål, kommer vi se vilkens kast som blir bäst. Så första året då fick jag en jättebra drive, Kalle fick en mindre bra, då ledde jag som är 1-0. Så det är dagens tävling. Man måste alltid vinna i något. Det här är ett dogleg left, och det är mycket vänster. Korgen är där borta, jag kan visa lite senare. Men det är 92 meter, par 3. Det viktigaste är att träffa gapet. Jag kör en adder, jätteöverstabil, distance driver. Jag fick några fantastiska träskips, så den där är jävligt bra. Börde putt. Jävlar vilket skip. Den här kan fan vara bättre. Det är så sjukt att jag tar inside-lucka. Pro-gapet. Vad sa du? Pro-gapet. Nej. Schysst ja, lay-up. Jag lägger upp den igen. Hejdå. Bra lay-up. Ja, två på korgen då. Det är tack vare dig. Jag lägger dig då. Par på hål nummer 2. Ja, då är vi på hål nummer 3 som är 134 meter långt. Ut genom gapet, sen vill man komma lite vänster. Väldigt svårt hål tycker jag. Om man inte träffar gapet, då är man glad man får par. Vi kör Grace igen och hoppas jag träffar gapet. Det var så nära. Sluta. Yes, jag la den i gapet. Sådär, då vinner Viktor utkast nummer 3. Så 2-1 står det. Jag tror jag kommer köra en Firebird och försöka flexa den lite. Jag är inte jättenöjd med den, men jag har ett ordspråk som lyder ett kast närmare hålet, bra kast. Jag kommer försöka komma närmare korgen. Ja, det är bra. Den är absolut bättre. Skip. Bra. Nej. Ingen metall. Då har vi en bogey alltså. Sweet.
hål 4. Gapet här, lågt i tak, ganska tajt. 100 meter är inte, utan det är typ 85 kanske. En Discraft Wasp kommer jag kasta. För att jag älskar Wasp. Jag är ute. Och det är mitt mode också. Fantastiskt diskor. Det här är alltså Kalles utkast som är bättre än mitt. Då är det 2-2. Så drar jag den. Kalle, gör något bättre. En challenger, hopp ut. Ja, den är okej. Och då blir det par på hål nummer 4 också. Nu kommer ett väldigt fint hål som jag gillar. Kanske banans finaste hål. Det är 167 meter, par 4. Väldigt mycket OB. Det är liksom som en liten en flod som rinner igenom OB-massan som man måste landa i. Man kan göra ett försök med att gå direkt till korg. Det är väldigt långt. Eller så försöker man pitcha upp sig lite här i mitten och dra ett senare kast för att tappa in för en birdie. We'll see how it plays out. Paul Ewellberg. Ja, lite nära OB, men den är safe. Discraft Zeus. Kommer att gå lite mer för det här än vad Victor gjorde. It's over. Du var mest hög. Ja, men kör min då. Men ta fram en till. Det var inget fantastiskt kast av mig egentligen. Men ändå så är det jag som vinner bästa utkast. Så det står 3-2 till mig. Nu är vi ungefär kanske 100 meter från, kanske lite till. Jag kör en Explorer, hänger ut den. Gud vad en flippa. Kommer kasta en Force, det blåser mycket idag så det är motvind. Hänger ut den här så. Kom in vid korg, top notch. Perfekt! Birdie! Birdie! Let's move on. Hål 6. 132 meter. Svagt uppför. Dubbelmando. Och en drop zone ganska kort här till vänster. Kar står lite liksom bakom dubbelmandot, så är det en birdie man söker så är det ett bra kast här alltså. Par 3. Lite låg bara tyvärr. Annars bra kast, ligger mitt i gapet. Nice. Jag kom igenom mandot precis. Det går här. Några meter framför Kalle. Men vi tar den då. Så står det 5-4-2. Bra lep. Tack. Kom igen då. Boo. Brännäsla. Aj. Framme på hål nummer 7, 147 meter, lite nedförsbacke. Det här är ett av hålen som kommer få ett finare teepad inom kort. Måste man säga, tidigare ett par 4, nu ett par 3. Om man får birdie så är det jävligt bra. Hitta, ja, den hittar hem, det är väldigt. Men lite mycket höger. Du har i princip längden, men inte liksom... Nej, det var alldeles mycket höger. Ja. Jag kommer kasta Zeus. En del hyzer. Se om vinden kan pusha mot korg.
Sluta på det. Tyvärr alldeles för låg, men rätt vinkel. Yes, jag landade här. Viktor lite längre, men lite mer höger, så vi tar mitt. Så 4-3 till Viktor. Åh, fin. En klassisk layup, alla kallar. Ja, eller grejer. Tråkig pargolf, endast par. Hål 8, 100 meter ungefär. En Anheuser linje eller en forehand. Lite nerför. Ja. T-pad kommer göras om till en trevlig sådan. Par 3. Snyggt. Typ cirkels edge eller något. Ja, lite mycket vänster. Vi tog mitt utkast här då. Satt 4-4. Vore grymt med en bird, kanske. Eller två. Ja, det är så dåliga puttar. Vi behöver en bird. Usch, orkar inte. Vi kan inte ta birdies. Två dåliga golfare och en korg. Korgen försvann, hur många var kvar? Två dyra golfare. Okej, hål 9. 102 meter, par 3. Jag ska nog säga att det här är något av de svåraste hålen på banan. Om man får par kan det kännas som en birdie. Väldigt tajt, en tunnel nästan hela vägen. Du har OB på vänster. Lite uppför. Svårt hål. Vi kör en Sapphire. Ingen bra. Det är inte OB i alla fall. Jag kommer kasta en insliten zone. Ge den lite Annie. Se om den kan lägga sig safe en bit fram. Det gjorde den inte. Ja, vi tog mitt utkast. Mitt var kortare, men lite bättre. Så att, nu är det bara fram till korg. Easy peasy. Nej! Jag tar en trust. Skönt. Oh ja! Viktors fantastiska andra kast. För ett par nu. Sweet! Par på det här, det är fan bra. Absolut. Eller, det är helt okej. Men det är ett monsterkast av dig. Men det är hål 10 det här, säger jag nu. Där är korgen. Där är 10. Så vi har ett Anheuser-kast. Av Guds nåde. Typ 70 meter. Ganska tight initialt. Öppnar upp sig lite nu på slutet. En grop bakom korg, så distance control is crucial. Money, toppen, toppen. Money. Circle one. Ett bra kast på 10 hål. Inte långt. Viktor missade ju mitt tips om distance control, så han är där nere. Jag är här. Det vill säga 5-4 till Karlsson. Vilken comeback. Tack. Hål nummer 11. 185 meter. Vi har ett mando på höger sidan som är det där trädet som ni ser. Vi har också OB och det är på andra sidan av det höga gräset. Och det optimala här är att komma fram ungefär till mandot men hålla sig mycket till höger. För man ska verkligen mycket vänster sen. Det känns nästan som att man går bakåt. Men kom nära, så nära mandot som möjligt, men håll dig inbound. Jag kastar en grace. Det är alldeles mycket vänster. Det är inne i skogen till och med. Ja.
Tar en sus. Lägger den i korg. Hej då. I mandot. Tror du inte det är till lång för att vara bra? Ja. Vi tar min drive. Tyvärr fortfarande lite tight in på skogen. Men 6-4 i tagna drives till Mr. Karlsson. Jag kommer kasta en forehand roller runt här. Den är bra. Nej, rakt in där. Jag är inne i det extremt höga gräset. Där, yes. Also known as the äng. Då ser vi korgen. Inte ens det var bra. Fint, Kalle. Fint. Tapp in par. Hål 12, 92 meter. Egentligen rakt ut och sen en naturlig hyzer-linje för en högerhänt. Vi ligger minus 1. Vi är desperata. Är vi, bland annat. Av birdies. Så där vill vi vara. Nu. And that's the way the cookie crumbles. Parkerad. I skogen. Så där, då var vi här. Och Kalle har det bästa kastet igen. Och då betyder det här att han leder med Kalle. 7-4. 7-4. Easy peasy. Lemon squeezy. Bra bird. Så. Hål nummer 13. 68 meter par 3. Upp på vägen till höger. Det är väldigt tight tunnel shot. Som det är på många hål på den här banan. En olycklig tree skip. Kastar en wasp. Platt ut. Går höger upp hoppningsvis. Ja, höger upp, höger ner, whatever. Ja, vi tar mitt utkast igen. Lite bättre lucka här. Så 8-4. Den är kort. Den är jättekort. Var den jättekort? Ja, den är... Nej, 5 ifrån kanske. Ja, den är 3 ifrån. Max. 2. Victor la sig nära korg. Tap in. Var? Igen. Igen. Hål 14. 73 meter, par 3. Ja, bra kast. Korgen ute i gläntan där ute. Fuse. För jag älskar fuse. Ja, den är ute och den puss. Fint. Hål 15. 78 meter. Litet vänster. Tight gap. Vi kör en Explorer. Jag vann förra. Nu står det någonting. Jag kan gissa sen. Helt sjukt. Det var så jäkla perfekt. Jag träffade ett litet träd. Fy! Fan, vilket drömgolf. Poäng till mig. Victor kom närmst med sin drive. Vi tar hans. Jag leder med något. Du vet inte längre. Ja, den är fin. Ja. Jag lägger den 40 meter från korg. På ett 30 meter kinspel. Vi kör en keystone. Ja, bra. Parputten från min. Fint. Hål 16. Typ 85 kanske. Korg in i dungen. Jag kommer kasta en raptor. Över träden ska komma ner. Till höger om korg. Fejda ner vänster. Par 3.
Okay, cirkel 2. Bra. Vi kör en Explorer. Drämmer den högt. Och så får du en fart. Åk en ekorg. Nej. Vi kan få en putta från den. Absolut. Yes, Victor's Explorer landar här. Så att han tog drive-poängen. Jag ska försöka raida den här putten bara. Fint! Sådär, vi börjar närma oss slutet. Vi är på hål 17. 52 meter. Rakt fram. Du skrattar nu, men nu när jag isar så kommer du vara tyst. Eller skrika. Nej, men du... Fint kast. Ja, bra. Absolut. Jag gick under fart. Jag menar. Vi tappar in för birdie. Minus 4, va? Minus 5. Minus 5. Kul. Hål 18, till sista hålet. Vi har 120 meter ungefär. Vi har lite uppför här och sen går det ner igen. Korgen står på en kulle bredvid shoppen. Par 3. Extremt tufft hål. Näst svåraste hålet förhållandevis till par på banan. Titta på det. Vi är ute. Nej! Oh jäk! Vadå? Den gick dit. Jag såg. Såg du det? Ja. Sådär, vi kom ut på Kalles kast. Vilket var jävligt skönt. Jag fick en jävla skip och hamnade alldeles långt vänster. Jag lägger fram en keystone. Då ska vi ha alla dagar i veckan. Jag går före en Challenger. Victor är parkerad. Får se hur det går. Oh, wow. Sista hålet. Kan vi trycka in den? Vi avslutar på minus 5, va? Minus 5. Yes. Fantastiskt. Ja. Vilket vi hade mycket tuffare i början. Eller vi har haft tufft lite. Vi har haft många tuffa kast idag. Jag gärna tror att vi körde best shot double, för annars hade det varit en tuff runda för psyket. Det var det ändå. Men det var det ändå. Det var det ändå. Men jag ska säga att minus 5 på den här banan, om man spelar själv, det är jävligt bra. Mm. Ja, vi hade ju tävling förra helgen och då var minus 4 det bästa, den mesta rundan. Rata strax över 1000. Tack för att ni har kollat på videon. Prenumerera på kanalen. Tumma upp. Kommentera någonting om ni undrar någonting. Våra Instagram-konton finns i beskrivningen. Tack för oss. Ha det gött. Ha det gött. Hej. Sov gott.